Viktor Philipssons lättklädda på Carolina Gynning, poserar framför dottern, sexy. Att Carolina Gynning älskar en bra solbränna är ingen hemlighet. Därför går hon mer än gärna runt i bara bikini hemma på gården. Sexy, säger pojkvännen. Carolina Gynning, 45, lever livet med pojkvännen Viktor Philipsson, 38, i sitt paradis på Ekerö utanför Stockholm. Paret bor på en stor, idyllisk herrgård från 1800-talet där de har både hästar, hundar, katter, grisar och höns. Tillsammans har de dottern Vilda, och Carolina har även döttrarna Alicia och Adele sedan en tidigare relation. När Carolina inte fixar i trädgården, myser med barnen och Filip eller tar hand om djuren driver hon podden i Yning och Berg tillsammans med vännen och kollegan Carina Berg. Hon jobbar även med sin konst och älskar att tillbringa tid på sin favoritö Ibsa. Det är nog ingen som har missat Carolina att älska solen och är besatt av att ha en perfekt bränna. Något som hon tidigare har pratat om i podden, där hon även avslöjar att hon och Filip brukar tävla om vem som blir brunast varje sommar. Vårt största sommarbråk förra året var att jag kände mig besviken på att han hade blivit brunare än mig, säger hon. Viktor Philipssons lättklädda video på Carolina, sexy. Kanske är det därför Carolina gillar att gå runt i bikini på gården, för att vinna över Viktor i sommarens brunhetstävling. Här lägger Viktor Philipsson upp en video på Instagram där han visar att han snickrar på taket. Han filmar hur dottern kommer för att lämna ett batteri till honom och efter kommer Carolina i bara bikini och börjar posera framför Viktor. Oj, vad kommer här då, är det fröken December? Säger Viktor och fortsätter. Och du ligger där borta och jobbar på brännan eller? Sexy. Det återstår att se vem som blir brunast den här sommaren, Carolina och Viktor.